Så, då är du live. Nu kan man säga att vi testar just nu. Hej, välkomna till den här livesändningen. Vi ska börja med att bara testa lite ljud så att vi vet att det funkar. Men ni är hemskt välkomna till den här livesändningen. Vi sänder med Vad vi vet och jag heter Emma Persson. Idag ska jag svara på era frågor om privatekonomi och semestern och allt det där som man kanske inte vill tänka på när det är semester och ledigt. Men jag tycker inte att man ska släppa tankarna på budgeten och ekonomin helt trots att det är sommar. Vi har fått in några frågor i förväg så jag börjar med dem, men ni är också välkomna att ställa frågor under sändningens gång. Till exempel så har jag fått in den här frågan. Jag märker redan att kostnaderna skenar. Vilka är dina bästa tips för att se till att semestern inte blir för dyr? Och då finns det ju självklart en hel rad saker man kan göra. Man kan ju försöka att dela och hyra och byta och greja med varandra. Försöka utnyttja delningsekonomin så mycket som möjligt. I år så kommer vi ju vara hemma mer i Sverige än vanligt. Och det finns ju sajter där man kan hyra hus, men också kan man ju lägga upp på Facebook och fråga om någon vill byta hus eller något sånt. Så att utnyttja det om det går. Men sen gäller det ju också att försöka sätta en budget för semestern. För det är det bästa sättet att hålla koll på kostnaderna. Till exempel att bestämma sig för hur mycket man får spendera per vecka. Och när de pengarna är slut så börjar man ju inte dra kreditkort och nalla från buffertar och sådär. Utan man håller sig till de pengar som man har bestämt på förhand. Det finns ett tips som jag har läst någonstans som är att man ska ta ut pengarna i kontanter. Det vill säga lägga liksom så mycket man använder per vecka i ett kuvert i kontanter och ha med sig det. Jag föredrar ju att använda den digitala ekonomin, men för de som verkligen har svårt att hålla koll på kostnaderna så kan det ju här vara ett alternativ. I den digitala ekonomin så finns det ju appar som till exempel Tink där man kan bestämma sig för att man får en notifiering när man har uppnått en viss nivå på kostnaderna. Så det kan också vara ett sätt att hålla koll. En annan fråga som jag fått in handlar om vad som händer med sparandet under semestern. Är det något speciellt man behöver tänka på då? Måste man liksom logga in och kolla varje dag om det skulle hända något i omvärlden som påverkar sparandet? Först och främst så vill jag väl tipsa om att jag sa i början att man inte ska resa iväg från ekonomin helt och hållet. Och det kan ju till exempel handla om att man förbereder sig lite innan man åker iväg. Man lägger in räkningar, man ser till att alla autogiron funkar, att det finns täckning för de räkningar som man har lagt in och så vidare. Men sen kan man också titta över sitt sparande lite grann. Se till att man har en bra riskspridning. Man kanske har sitt sparande uppdelat på olika regioner och i olika tillgångslag. Så att man vet att man kan åka iväg med gott samvete. Sen tycker jag också att man ska logga in lite då och då för att se till exempel vid månadsskiften att man ser till att det finns täckning på kontot och så att alla räkningar ska gå iväg som de ska. En fråga vi har fått in handlar om vad ska en semester kosta? Det här är ju en väldigt svår fråga att svara på eftersom det är otroligt individuellt vad man vill göra på semestern och hur mycket man tycker det är värt att åka på semester. Just i år kommer ju semestern med automatik kanske att bli lite billigare eftersom vi inte kommer åka, de flesta av oss kommer inte åka utomlands på massa dyra all inclusive semester och sådär, utan man kommer vara lite mer hemma. Men jag tycker att det här är en bra fråga att fundera på åtminstone inför nästa års semester. Och ett bra sätt då är att titta nu efter semestern att försöka summera hur mycket 2020 års semester faktiskt kostade. För det är inte så många som gör det. Att man verkligen så här slår ihop alla glassar, alla roséglas, alla resor, allting. Och bildar sig en uppfattning om så här, hur kändes det här? Hade jag kul? Klarade jag mig på det här? Skulle jag kunna lägga mer? Och sen kan man också lägga upp ett sparande till 2021 års semester. Så man tar 2020 års semester, vad den kostade, delar på 12 och lägger upp ett månadssparande. Så har man nästa års semester kirrat. Det kan vara ett tips. Budgettips för semestern är det någon som har frågat om.
Och det var ju som jag var inne lite på i början, det här med delningsekonomin. Det är ju så lätt idag att låna och hyra och byta grejer med varandra. Till exempel om man vill testa på att campa nu under sommaren, så finns det massor med sajter på nätet som hyr ut tält och sådana saker. Så att man kan prova på om man är en sån person som gillar att bo i tält eller inte. Så det kan ju vara ett bra tips. Eller att också låna i någon grupp man har på i något socialt medie. Det kan också vara ett tips. Sen tycker jag också att man ska utnyttja vår fina allemansrätt. Jag var inne på camping, men det finns faktiskt massor med fina ställen runt om i Sverige. Och det som har varit svårt att få tag på nu faktiskt inför sommaren är husbilar och husvagnar. Så jag tror att det är en trend som kommer vara i sommar. Att man reser iväg på det sättet och liksom bor under lite enklare former. Men varför inte ta en ryggsäck och ett tält och prova på? Alltså, det kan ju inte gå mer än fel. Så att testa det. Men framförallt det här med att bestämma sig för innan man åker iväg hur mycket man ska lägga. Det tror jag är det bästa tipset för att hålla nere kostnaderna. För då kommer du få en liten sån här, just det, jag skulle inte lägga mer än 3000 per vecka. Liksom. Och nu har jag överskridit det, så att jag tar det lite lugnt. Och så tycker jag också att en picknick på en gräsmatta någonstans kan ju vara både trevligare och mysigare än att sitta på någon dyr restaurang. Så att vidga vyerna lite grann och tänk på alternativ hela tiden. En fråga vi har fått in handlar om huruvida man ska låna till semestern eller inte. Och då skulle jag vilja säga så här att det finns egentligen ingen semester enligt min mening som är värd att skuldsätta sig för. Alltså, även om man har jättetrevligt när man väl är iväg, så kommer man sitta i höst med en massa tråkiga amorteringar och räntebetalningar på det här lånet. Och det tycker inte jag är en bra idé. Generellt så ska man inte låna till konsumtion av det här slaget, utan man ska försöka att bara låna till saker som har ett bestående värde. Bostad, bil kan man ju diskutera, men bil kan vara okej, utbildning, sådana saker. Så att man inte bara bränner de här lånade pengarna på någonting som man sen får, som man har fått ha tråkigt med under lång tid framöver. Så det tycker jag inte är bra än det. Och det gäller ju också med det här kreditkortet, att även om man då har överskridit sin budget och bara vill ha ett glas rosé till, så kreditkortet är som ett lån, så att använd inte det heller. En fråga vi har fått in handlar om, ska jag vara orolig inför hösten? Det är en person som funderar lite på sitt jobb och är lite orolig för att bli av med jobbet i coronakrisen. Jag tycker att om man kan, så är vi ju alla värda att försöka att koppla av kanske lite grann från tankarna på det här viruset som har präglat oss nu under många månader. Jag tycker att alla ska försöka att ta lite semester om det går, om det bara är så en eller två veckor. Men innan man reser iväg på den här avkopplingen från viruset, så tycker jag att man ska kolla några saker. Och det kan vara att man ser till att man är medlem i en A-kassa. Man ser över behovet av en eventuell inkomstförsäkring och förbereder sig helt enkelt lite på att det kan bli så, om man liksom tycker att man hör det från sin arbetsgivare. Och här kommer ju också det här med buffert. Även om det finns liksom ett socialt försäkringssystem och man får A-kassa, så kan det dröja lite innan det här börjar betalas ut. Så att jag tycker det är en bra idé att ha en liten buffert, så att man kan täcka upp för de kostnader man ändå har liksom varje månad innan A-kassan betalar ut. Så att kolla de grejerna innan ni åker iväg. Så hur stor ska bufferten vara? Hur stor ska bufferten vara? Jag tycker att ett bra riktmärke är att man ska ha 2 månadslöner på ett konto som man lätt kommer åt och som finns där hela tiden. Men när jag säger tumregel, så är det därför att 2 månadslöner är det absolut minsta. Många av oss behöver mer än så. Och hur vet man om man behöver mer då? Det finns lite olika sätt att ta reda på det här. Man kan till exempel räkna ut hur stora utgifter man har varje månad och se till att man kanske klarar sig då 3-6 månader helt utan inkomst.
Man kan också titta runt omkring sig och se liksom hur många bilar och båtar och hästar och hundar man har som kan bli sjuka eller gå sönder. Och därefter försöka liksom bilda sig en uppfattning om hur mycket behöver jag i buffert för varje sak och lägga ihop det. Sen behöver man inte ha en buffert för precis allt, utan det finns ju också försäkringar som man kan teckna för att skydda sig mot vissa saker. Och det gäller ju förstås både saker som att huset brinner ner. Ja, men det är ju inte meningen att du ska ha en buffert för att betala för att bygga upp det. Men däremot så finns det ju sjukförsäkringar, sjuk- och olycksfallsförsäkringar av olika slag. Det finns inkomstförsäkringar. Så att titta lite på det. Räkna på hur mycket du skulle få i a-kassa om du blir arbetslös och se om det räcker. Gör det inte det så kan du behöva teckna en inkomstförsäkring också. Jättebra. Nu ska vi se annat här. Vi har det här med pension, kommer jag alltid tillbaka. Hur mycket ska du spara till pension? Upprepa frågan. Pension är också en fråga som har inkommit apropå med det här, kan jag koppla bort från mitt sparande eller inte över semestern? De allra flesta av oss kommer att behöva spara lite till pensionen. Och det behöver inte vara speciellt mycket, särskilt om man börjar när man är ung. Men ett bra sätt kan vara att gå in på minpension.se och laborera lite där. För där kan man nämligen lägga in en prognostiserad lön, det vill säga pluggar du idag så kan du lägga in den lön du tror att du kommer få när du är färdig. Och så får man då en prognos på vad pensionen kommer att bli. Och då kan man också lägga in, laborera lite med hur mycket man sparar och så ser man då hur pensionen växer. Och det kan vara ett bra sätt att bilda sig en uppfattning om hur mycket man måste spara. Men börjar du tidigt så kan det handla om några hundralappar. Börjar du senare så kan det handla om mer. Men det viktigaste du ska se till är att du jobbar hos en arbetsgivare som har tjänstepension. För det är en otroligt viktig del av den framtida pensionen. Så har du inte det så behöver du spara ännu mer. Så att kolla det med din arbetsgivare för säkerhets skull. När ska man börja? Vilken ålder? När ska man börja pensionsspara? Jag tycker generellt så här att eftersom tid är sparandets bästa vän så är det bättre ju tidigare man börjar. Och varför säger jag så då? Ja, men det är för att om du börjar tidigt, vi säger redan i 25-30 års åldern, ja men då kanske du inte behöver spara lika mycket per månad eftersom vi har något som heter ränta på ränta effekt som kommer att hjälpa oss över tid. Men det här är också väldigt individuellt, så jag skulle verkligen vilja uppmana till att gå in och göra den här prognosen för att du ska få en bild av din pensionstillvaro som ligger så nära verkligheten för just dig som möjligt. Dra ränta på ränta, vad det betyder? Ränta på ränta-effekten, ja. Den nämnde jag i förbigående och det är kanske inte självklart vad det är. Men kort så är det en slags liten present du får som sparare. Det vill säga, om du har ett sparkonto så får du ju ränta på det. Men året efter, när du har fått ränta, så får du ränta även på det som har varit räntan året innan. Så det blir som en sorts dubbeleffekt som accelererar över tid och som gör att dina pengar blir mer värda i slutändan. Så att det här är liksom, det är därför tiden är sparandets bästa vän, därför att vi har den här effekten som hjälper oss. Men jag tycker så här, är man ung och har precis börjat jobba och har massor med saker att tänka på, man ska spara till kontantinsats till sin första lägenhet och så här, börja med det, andas och liksom ta ett år eller två innan du börjar tokpensionsspara, utan bilda dig först liksom en tillvaro som du tycker funkar och sen så kollar du det här med tjänstepension och så liksom ta en sak i taget, ha inte superpanik över pensionssparandet när du är jätteung. Vi har nya tittare, du kan hälsa hej till dem och sen drar vi om kostnader under semestern, spärrarna i Tink och annat. Hej, välkomna till alla tittare som precis har kommit hit. Vi sitter här idag och pratar om privatekonomin under semestern. Huruvida man kan koppla bort och bara strunta i alla räkningar och låna till semestern och dra iväg. Eller om man kanske ska tänka på ett annat sätt. Var hade vi dem? Kostnaderna skenade allra högst upp. Just det. En
fråga som handlar om kostnaden under semestern. Vilka är bästa tipsen för att se till att semestern inte blir så dyr? Det viktigaste är, tycker jag, att göra en budget för sig själv innan man drar iväg på semestern. Så att man inte bara sitter där och liksom ett restaurangbesök till, ett glas rosé till i solnedgången, utan verkligen ha så här koll på hur mycket man kan lägga per vecka. Och det här bör man helst bestämma innan man åker iväg. Men sen finns det också en massa digitala hjälpmedel idag. Det finns appar som Tink eller kanske din egen banks app där man just kan följa och kategorisera utgifter över tid. Och det här är ett bra hjälpmedel även när du är på semester. Ett sätt att hålla lite koll på vad du spenderar helt enkelt. Så det tycker jag kanske att man ska göra, apropå det här att logga ut totalt eller inte. Nej, det tycker jag kanske inte. Utan ta någon gång i veckan eller kanske så för att se hur mycket du har lagt på semestern hittills och om det överensstämmer med den budget du gjorde innan. Ekonomi under semestern, lägg in räkningar i förväg etc. Ja, och sen då, de flesta kanske inte riktigt har dragit iväg på semester ännu och det finns ju lite saker man kan göra också innan man åker iväg på semester. För det är ju tråkigt att komma hem och inse att man glömde lägga in en räkning som skulle dras sista juli. Så att jag tycker att det är också en koll man kan göra innan man drar iväg på ledighet. Att kolla att alla räkningar som man har fått ligger inne, de dragningar, automatiska dragningar man har, att det finns täckning för dem. Så att man inte kommer hem och upptäcker att man har glömt att betala en räkning. Det är ju väldigt onödigt. Generellt så tycker jag att man ska försöka automatisera sin ekonomi så mycket som det går. För det är ju lätt att, liksom, det är lätt att glömma en räkning om man får den i ett papperskuvert och så hamnar den i en hylla någonstans i hallen. Utan försök att lägga så mycket som möjligt på autogiro eller e-faktura. För även här kan du få hjälp av den digitala ekonomin idag att se liksom, vad kommer nästa månad, vad har jag betalat och så vidare. Så att det går att ha den här kollen hela tiden. Ju mer du jobbar med de här apparna eller hjälpmedlen hos din bank, desto bättre blir de. Det kanske du har provat redan, men att kategorisera så mycket som möjligt så att du kan gå in och titta så här, vad är det egentligen, hur mycket lägger jag på livsmedel varje månad, är jag nöjd med det? Var kan jag dra ner någonstans om jag vill öka mitt sparande? Ja, men då kanske man upptäcker att man köper kläder för mer än man trodde eller sådana saker. Så att kunskap om vad du lägger dina pengar på, det är nyckeln till att faktiskt ha en god privatekonomi. Borde jag engagera mig mer i det här med fonder? Jag kan scrolla ner. Ja, en fråga har kommit in här som handlar om, borde jag engagera mig mer i det här med fonder? Jag sparar både åt mig själv och barnen i ISK som bara rullar på med autogiro men kollar inte på resultatet. Ett ISK-konto är ju ett slags skal där som har bra, som är skatteförmånligt, där man kan stoppa in fonder och aktier och så slipper man deklarera och sådär. Det är ganska smidigt. Jag tycker så här, att har man fått hjälp av någon, man kanske har använt en digital spartjänst eller en bankman som har hjälpt en med en bra riskspridning, ja men då behöver man kanske inte kolla lika ofta. Men har man själv satt ihop de här fonderna, man kanske hörde någon kollega som nämnde någon spännande teknikfond eller liksom, ja, man inte har gjort en bra riskspridning, ja men då skulle jag hålla mer koll och kanske läsa på lite om hur man sprider riskerna. Men minimum, om man redan från början har en hyfsad riskspridning, det vill säga man sparar kanske i en global fond eller som, ja, som har liksom investeringar i olika delar av världen, då tycker jag att ett minimum är en till två gånger per år. För det kan ju också vara så att man inte sparar på så lång sikt till exempel, och att man har en balans mellan en räntefond och en aktiefond till exempel, och då vill man ju att den balansen ska kvarstå. Och har aktiefonden gått jättebra över tid så behöver man rebalansera, som det heter på finanslingo, det vill säga vikta om de här riskerna lite mellan räntor och aktier. Så det tycker jag väl såhär, inte bara spara och glömma bort det, utan kolla lite då och ta hjälp av till exempel banken om man tycker det är svårt. Då tackar vi för det. Längst ner har du ett slut, manus.
Då skulle jag vilja tacka er för att ni tittar på den här livesändningen idag. Tack för att ni har skickat in frågor. Vill ni följa mig eller undra något så hittar ni mig på @ekonomemma. Följ gärna mig på Insta för mer tips och insikter i vardagen om sparande. Jag kommer också skriva några artiklar här på vad vi vet under sommaren så att ni kan få hjälp med det där och komma ihåg att tänka på ekonomin under semestern. Men glöm inte också att ha en riktigt härlig semester, även om ni tänker på ekonomin då och då. Så är det ju trots allt nu vi ska vila upp oss lite inför hösten. Så ha det bra, så hörs vi.